Vad har Svenska Cupen för betydelse för Kopparbergs Göteborgs FC? Nej, men det är en jättebetydelse. Alltså, det ställer man upp i någonting så vill man ju vinna det. Och vi gör ju allt vad vi kan nu då för att gå till finalen då. Och där går vi ju för det. Så att titel är alltid titel. Så det är alltid viktigt att försöka ta så mycket som möjligt då. Under februari och mars stormade Kopparbergs Göteborgs FC fram i Svenska Cupen. 1-0 mot Växjö följdes upp av hela 13-0 mot JTX. 3-0 i den avslutande gruppspelsmatchen mot Linköping betydde att laget var framme vid semifinal. För motståndet stod Djurgården, ett lag som spås bli en obehaglig överraskning för de tänkbara topplagen i årets damallsvenska. Och med förra GFC-spelaren Olivia Skog i laguppställningen. Det skulle bli en lång eftermiddag på Vallhalla IP. Domare och publik, hjärtligt välkomna till semifinalen i Svenska Cupen. Och vi börjar som vanligt med att presentera våra gäster, Djurgårdens IF. Lagkapten nummer 9, Mia Jalkerud. Hemmalaget inledde spänt. Man skulle visserligen haft en straff i 6:e minuten när Elin Rubensson revs ner. Och man hade en boll inne efter 30 minuters spel. Men målet dömdes bort för offside. Det blev istället just Olivia Skog som höll sig framme och gav gästerna ledningen med 1-0. Och nummer 22, Olivia Skog. Andra halvlek dominerades av Kopparberg som förde spelet, skapade målchans efter målchans. I 67:e minuten fick finska nyförvärvet Natalia Koika som var mycket bra matchen igenom. En tro på bollen som seglade över Djurgårdens målvakt och det var kvitterat. Mer mål blev det inte under ordinarie speltid. Matchen gick till förlängning och till straffar, trodde nog de flesta av oss. Men i den 121 matchminuten frälste Julia Sigotti Olme hemmapubliken med det avgörande målet som betyder att Kopparbergs Göteborg FC är klara för sin första cupfinal sedan 2012. Det avgörande målet i Svenska Cupen på hemmaplan. Hur är känslan? Nej, jätteskön. Som glädje att få avgöra matchen och komma till final. Så det är bara glädje. Det satt ju långt inne. Hur upplevde du matchen? Första halvlek lite sådär från vår sida. Men sen spelar vi upp oss i andra och vi orkar mer än dem i förlängningen. Och vi har massa lägen som vi ska göra mål på. Men det är väl skönt att vi tar med oss en vinst härifrån ändå. Som publik, så det kändes som att ni var lite sega i första. Stämde det? Ja, det kändes inte som vi kom igång. Vi fick inte igång vårt spel eller vi låg lite fel i försvarsspelet. Men vi rättade till det i halvlek och kom ut med bättre energi andra. Ni var bra 2018. 2019 har fortsatt i samma stil. Vad har du för känsla med förra säsongen vid den här tiden? Nej, jag har en jättebra känsla. Vi har haft tuffa matcher under cupen och vi har lyckats vinna dem. Så vi har en ännu bättre känsla än förra året och tror att vi är starkare. Du ska ju snart få gå in till dina polare och så. Vad säger du till dem efter segern nu då? Nej, jag tror vi bara är glada och ja, dansar och sjunger lite i omklädningsrummet. Tack så mycket. Tack. Ja. Tack.